att få 3 dagar med fin trail-löpning och god mat och få hänga här på västkusten. Så det är nog liksom helheten som gör det så bra. Lite man kan springa och prata under lopp. Ja, det är det finaste löpningen jag gjort någonsin. Helt underbart. Jag älskar det. Jag älskar Sotleden. Icebug Xperience, ja, det är perfekt. Jag hade faktiskt inte kunnat tänka mig att det skulle vara så fint som det. Nej. Just det här med skog och klipper, olika sorters klipper. Ja, det är helt fantastiskt. Like the name says, it's an experience for us, not a race. So it's the only event we do together each year, so it's a lot of fun.